fint hus. Han renoverade det för ett par år sedan, om jag minns rätt. Det blir bra. Hur är det? Hur är det? Hur mår du? Det var fint. Stannade bara upp för att kolla in det där äppelträdet där. Man borde beskära det så att folk kommer åt frukten. Men det är ju en björk. Man borde beskära det lik förbannat. Så att man lättare kommer åt frukten. Hej! Mikael! Nu är vi här! Oj, kommer de nu? Jag tänker att jag börjar känna det här obehaget igen. Precis när jag öppnar. Så jävlans varmt här. Pulsen. Vad blir han av? Kanske bara letar efter en korg och lägger äpplena i. Hjälp. Vad ska jag göra? Tänk på ungefär trycket mot bröstet här. Hur ska detta gå? Konstigt. Jag trodde nästan du hade glömt oss. Jag såg jag inte först. Vill ni ha en fika? Jag har gjort en äppelkaka. Kom in. Ta kroppens varningssignaler på allvar. Lev hälsosamt. Kolla ditt blodtryck i både arm och ben. Kolla ditt kolesterol. Ha koll på din puls.